Välkommen tillbaka. Eh, nu är ni duktiga redan med logaritmer. Så det är dags att gå igenom andra logaritmer. Eh, logaritmer med olika baser. Eh, det är jag fortfarande som är Nick Agram. Eh, ska vi se. Eh, bara för att påminna er så har vi logaritmens definition är så här. I är lika med, eh, ah sedo även jag kommer inte ihåg. 10 upphöjt till x är lika med eh, y om och endast om x är lika med logaritmen av y. Det här har basen 10. Eh, om vi ändrar den till vilken, vilken eh, bas som helst, egentligen det finns som heter 10 däremellan där egentligen, men man skriver inte det. det. Alla förstår det. Samma sak när vi säger uh, uh, ruten ur x. Alla förstår att det finns två där, alltså andra ruten ur. Men om man skriver tredje ruten ur, då är en annan sak. Men om man skriver inte någonting, då förstår man att det handlar om andra ruten ur. Det är samma sak här. Det är bara, det finns uh, undantag att man skriver inte allting, till exempel x. Alla förstår att x är ett multiplicer med x upphöjt till 1. Det måste man kunna. Till exempel 1. Alla förstår att det är a upphöjt till 0. Alltså vilken, vilken tals, vilket tal som helst. Sådana grejer. Okay? så det finns här också. Skriver man inte tio, där i logaritmen, då vet man att det handlar om basen tio. Men allt annat bas måste vi skriva, till exempel a upphöjt till x är lika med y fortfarande. Jag använder den. Er bok har använt någon annan beteckning men jag ska använda den om och endast om. x är lika med log av y med basen a. Er bok har använt den här. Ska vi titta. Ja, är en bok har använt den här A upphöjt till X är lika med B. Endas, nej, om och endast om X är lika med log av B med basen A. A. Jag vet inte, ni, ni får bestämma men för min del är det lättare för att förstå den här. Därför har jag har fortfarande A, X och y att ta hand om. Men är en bok har använt den här. Här är definitionen. Den säger så här eh, A upphöjt till x är lika med b om och endast om x är lika med log av b med basen a. Eh, hur gick man för b till... Här är beteckningen då. Eller förklaringen. Ska vi titta hur, hur gör man med den här. Till exempel, jag ska använda nu då beteckningen från boken och jag, min egen beteckning är lika med eller x är lika med log av y. Jag ska använda den. Min a just nu är 9. Så har jag 9 och till x är lika med y endast om och endast om x är lika med låg av, nej, det var 11 där, förlåt. 11 låg av 11 med basen 9. Kom ihåg när ni skriver basen 9, det är jätteviktigt att det ska vara lite mindre och under den riktiga. Det, det är svårt för lärare om ni skriver så här. Så blir kanske... Eh, de förstår att ni pratar om 911 stället av log... som beteckningen är log B med basen A, egentligen så. Så länge den är mindre och under B. Okej, okay. det ska vara mellan log och B då. Eller log och Y enligt min. Så här är svaret här nu. Det här är vårt svar. vi tittar något annat? Skriv x är lika med log, 2. log 32 med basen eh, 2. Så har vi eh, 2 upphöjt till x är lika med 32. Alltså fortfarande här a upphöjt till x är lika med i om och endast om X är lika med... Eh, vad heter det nu då? Låg av Y med basen A. Eh, den här som vi har nu, X är lika med låg av 2 med bas, äh, 32 med basen 2. Så vi måste göra en Potensform för den y är 32. A är 2. X är... Det vet jag inte vi än. Så den som vi har fått här nu. Om vi skulle lösa eh, x så vi har 2 upphöjt till x är lika med 32 är 2 upphöjt till 5 tror jag. 2 gånger 2 gånger 2 är 8. 8 gånger 2 är 16, så gånger 2 är 32. Ja? Det vill säga x är lika med 5. Det är lite annorlunda att tänka med, än att vi tänker på 10 logaritmen. Det är lite enklare i 10 logaritmen. Det är enorlunda. men kom ihåg på definitionen. Det är mycket, mycket enklare. Ni kan använda naturligt, naturligtvis det, bokens definition med A och B, men jag ska använda X och Y för att fortsätta med den tio tanken. Ändra bara Tio där med A.